God morgon, Tobbe här. Tänkte titta lite på, som vanligt, lite index och kanske någon aktie och vad som händer idag. Om vi tittar på, börjar med Standard & Poor's, som jag ju helst tittar på den amerikanska börsen eftersom det är ett bredare index än Nasdaq, som är ett teknikindex. Å andra sidan så är det alltid intressant att se hur utvecklingen är på Nasdaq kontra Standard & Poor's. För om Nasdaq exempelvis inte går lika starkt som Standard & Poor's, så är det ett tecken på att placerarkollektivet lämnar hög risk för lite säkrare papper, som man kan tycka sig att det är på det här bredare indexet då. Och vice versa, när Nasdaq har en tendens att gå starkare än de övriga indexen, så är det positivt. Om vi då tittar vad som hände igår, så ser vi här att vi hade ju ett rätt så kraftigt nedställ med tre rätt så kraftfulla långa röda kursstaplar. Och sen tog det emot när vi kom ner till 100 dagars medelvärde här, den här gröna linjen. Vi befinner oss ju, eller vi, indexet befinner sig ju i ett stödområde här mellan 12,20 ner till egentligen ner till 11,96. Men det som hände igår, det var att volymen i den här kursstapeln, alltså torsdagens kursstapel, den här lilla inside day, alltså den omfamnas helt av onsdagens kursstapel. Därför kallas det för en inside day. Volymen i den var alltså betydligt lägre, vilket innebär att de som går kort, blankare, de börjar tvivla på att nedgången ska fortsätta. Istället så, när kursen har varit nere och testat av onsdagens stängningsnivå, så vänder kursen upp och stänger en liten bit upp på onsdagens kursstapel. Den här formationen, den kallas för bullish homing pigeon, kallas den för. Och ni som vill läsa om de här formationerna, ni kan gå in på min hemsida, den här www.vinnarbyran.se. Och är det så att ni glömmer det här teknisk analys, så funkar det även om ni går in på hemsidan så här. Så ser ni att längst ut till höger här på hemsidan, så står det teknisk analys, och den länkar helt enkelt till den här hemsidan. Och på den hemsidan så har ni olika candlestick-formationer då, som jag har skrivit upp och förklarat hur de där fungerar. Och tittar vi då på den här bullish homing pigeon som vi hade här då, så ser ni att det är den här formationen som vi hade. Vi har så ett nedställ här, ett rätt så kraftigt nedställ, och stor volym och en kraftigt röd kursstapel, som sen bromsas upp av den här kursstapeln med lägre volym. Och klickar ni på den formationen, så kan ni alltså läsa hur jag tolkar den här formationen då. En liten parentes, men mycket av det här som jag säger i analysen då, när jag nämner de här, de kan alltså hitta förklaringar till i den här på hemsidan. Det här är som en vändningsformation som indikerar att vi nu ska upp en bit då, mot den här fallande motståndslinjen, som då nu sammanfaller med primärtrenden 200 dagars medelvärde. Skulle det då istället visa sig att den här nivån vid 12,10 eller 100 dagars medelvärde, som nu befinner sig vid 12,05-12,06, skulle den punkteras, så ska vi testa av den här 11,95-11,96 nivån här någonstans då. Om inget oförutsett, nu kommer det ju i och för sig KPI-siffror och annat i eftermiddag då, och Draghi ska hålla tal också, så att på förmiddagen, så att det är möjligt att saker och ting kan förändras. Det är ganska informationsstyrt, men om inte annat, om vi kan lita på den här tekniska analysen, så är det att det inte kommer en massa annat, så är förutsättningen faktiskt goda för att vi ska få en positiv avslutning på veckan, som jag ser det. Det var då Standard & Poor's. Om vi då istället tittar på den svenska börsen, så ser vi här att vi har haft varannandagsrörelser, varannan dag röd, varannan grön. Och även igår hade vi en body på den här kursstapeln som omfamnades av onsdagens body. Men det som är intressant med den, jag ska zooma ut lite grann, det som då är intressant med den här kursstapeln och den här formationen som vi har här i på OMX, det är att onsdagens lägsta nivå, det fungerar ju som en stödnivå.
Och är det så att den punkteras så ger det ju en kortsiktig en signal om fortsatt nedgång. Men i detta fallet vad som hände det var att vid den här nivån då, alltså lägsta nivån på onsdagens kursstapel vid 9.36 ungefär då, där den punkterades. Men sen, och då hade vi alltså en röd kursstapel som öppnade här och var här nere. Och då dominerade ju säljarna, men sen kom köparna tillbaka och eliminerade allt och tog bort, om du ska trycka det så, tog bort allt det röda som säljarna hade skapat. Då tar alltså köparna över dominansen. Och den här reversalformationen som det kallas för när vi går ner nedanför en nivå, vänder tillbaks och stänger högre. Det kallas för en reversalformation. Och den reversalformationen då, den stängde alltså ovanför hälften på den här kursstapeln, ovanför 50% nivån, som ju då är sentimentsnivån för de två senaste dagarna. Det i sin tur innebär att vi har fått en signal om en uppgång då. Det som talar emot däremot en uppgång, det är ett par olika saker. Bland annat så om vi tittar i MACD här, så ser vi i MACD att MACD har effektuerat en säljsignal här. Men den säljsignalen sker då precis ovanför nolllinjen. Nolllinjen fungerar ju som en stödlinje. Ursäkta. Jag har fått några kommentarer på de här klippen att det inte gör så mycket med harklar och hostar och är trött och låter sur och besvärlig. Så det är positivt att veta faktiskt. Det känns bra. Dessutom så har jag fått lite frågor om de här signalerna som jag pratade om i Hitta kursvinnare. Och jag ska försöka, om inte annat så nu under helgen, att gå igenom de här, ett par av de här signalerna då som jag har. Men i alla fall, det som då är kan vara positivt, det är ju om den här nolllinjen håller, för då kommer det alltså fungera precis som när vilket annat stöd som helst håller. Och det stämmer ganska bra med den här stödnivån som vi har här då. Så här kan det tänkas att vi faktiskt får en uppstuds nu från den här nivån, i och med att den här reversalformationen indikerade det igår. Men som sagt, vi har samtidigt en säljsignal här, och det är ju då, väger ju då tungt, men det väger negativt i den negativa vågskålen, så att det kan tänkas att det väger över. Det är väldigt informationsstyrt när det är så här osäkert som det är nu då, så att mycket kan hända. Och det handlar återigen, vill jag punktera, om inte om att man ska få rätt i den tekniska analysen, utan det handlar bara om att man ska få en edge mot marknaden. Man ska oftare få rätt än fel. Och det räcker väldigt långt om man har en bra och disciplinerad strategi för hur man ska kliva av om man får fel. Dessutom ska man veta att om man får fel, för den här tolkningen är ju inte bara jag som gör, utan det är väldigt, väldigt många som sitter och gör precis samma tolkning nu då, som chansar på en uppgång. Skulle det då istället visa sig, och de kanske är mer aggressiva i sitt positionstagande, så att de tar position för uppgång kanske direkt på öppningen, vilket jag ju aldrig gör då. Och då innebär det att då driver det på. Skulle då istället visa sig att det vänder ner när Drag börjar tala 9.30 och kanske punkterar den här nivån, ja, då får de bråttom att stänga sina positioner. Och då vaknar ju säljarna definitivt under de här stödnivåerna, punkteras, och de som har fyndat, tycker de då, visar sig inte vara något fynd, får de snabbt att slänga sig ur positionen, och så kommer de driva på en nedgång. Då blir oftast nedgången kraftigare än den förväntade uppgången som vi nu förväntar oss då. Och det ska man bara se som positivt, för det handlar alltså inte om att ha rätt, det handlar bara om att ha en edge mot marknaden. Jaja, nog om det. Jag ska titta lite på vad som händer idag. Om ni undrar vad det var som plingade till, så var det bara min dotter som ville att jag skulle köpa broccoli. Oerhört intressant. Men i alla fall, inga direkta, inga rapporter som är av intresse för mig. Inflationssiffror från USA är definitivt intressant. Och även handelsbalansen inom EMU kan vara intressant. Men Draghis tal 9.30, det kan definitivt ha en påverkan på börsen. Jag har tittat här för att hitta och se om jag kan hitta något intressant, och jag har, ser här att Tieto Corporation har fallit in i
Fearzone. Det är här med Fearzone, det kan ni läsa om i, jag ska gå igenom också hur den fungerar i en av de här genomgångarna som jag ska göra inom den närmaste, jag lovar. Jo, i alla fall i den här boken som Torsell, Nilsson och Hellström har skrivit, som kom ut för några veckor sedan, som heter Framgångsrik aktiehandel, som jag tycker är fantastiskt många av oss etappar i. Där har man en formation som man kallar för Fearzone. Så jag lämnar det där än så länge. I alla fall, om vi tittar på den här Tietor Corporation då, så ser vi att den är intressant. Vi har ett väldigt lågt värde på stokastik. Och vi ser här att om vi noterar FIB-nivåerna så kan vi se här att då sammanfaller 50%, så den viktigaste FIB-nivån sammanfaller då med gårdagens högsta nivå som också var öppningen då. Så om aktien tar sig igenom den här 95 och 60 så får vi en signal om en uppgång upp mot 99 kronors nivån. Och jag vet att jag ska köpa broccoli, Malin. Jo, i alla fall. Och sen varför jag tycker att det här, trots att aktien är så negativ, så tycker jag att det är positivt, eftersom vi har en ganska bra reward jämfört med vilken risk vi behöver ta då. Så att jag lägger stoppen här under, precis strax under gårdagens lägsta, lägger stoppen vid 93,55. Skulle däremot nedgången tillta och punktera även den här nivån kring 92,15 då, då får vi en säljsignal och då kan vi ta en blankning ner mot 88 kronors nivån, den här FIB 23,6 nivån tycker jag ser bra ut. Det var allt jag hade och just det, jag hade en, vi ska se, jag hade också någon som punkterade här att vi har en omvänd HS-formation i OMX. Och det har vi kanske, men jag återkommer till den lite senare faktiskt. Jag tänkte att jag skulle försöka hinna med att göra ett lite mer ingående veckoanalys imorgon, om det inte kommer för mycket familjeprylar emellan. De har inte riktigt samma förståelse för det här som jag har. Men hur som helst, jag återkommer med det. Ha en jättebra dag. Tack, hej.